fast skruva ner dig när du inte kommer upp för. Vad gör du det här i Adam? Va? Ja. Jag ska kolla lite grann och hoppa ner. Är det skönt då? Jag älskar paniken också. Jag kan inte göra något! Ska du komma upp eller? Om du klättrar upp då? Jag har lampan här på. Vi skickar ner den till lampan till dig, Adam. Hur fan ska vi få upp dig här då? Så fick han vara armen här och bara